är onsdag och det är dags för tävling. Och jag tänkte att vi ska köra en liten vlogg kring den här tävlingen faktiskt. Jag ska tävla nu i 5 dagar, från onsdag till söndag. Så att det kunde väl vara roligt. Och så var det så att jag fick tydligen över 200 likes förra videon. Så att då kände jag någonstans att jag kanske var tvungen att göra en vlogg till här nu som jag lovade. Så här ser dagen ut idag. Den här listan. Jag gör ju alltid listan när jag ska tävla. Så att jag har koll på tiderna och allting. Så att inte det blir någon stress och sådär. Och dagen ser ut så här. Så att nu är klockan 20:20. Så jag ska åka om 10 minuter till stallet. Och idag är det både Astrid och Sessan som ska tävla. Astrid ska gå 1:10:20 och Safira ska gå 1:30. Så det blir en lång dag. Det är sjukt mycket starter. Och idag är det bara unghästklasser, alltså clear rounds. Så att de ska bara få värma upp lite grann. Och jag ska bara in, blir det tidsfel, gör ingenting. De ska bara få en bra runda i koppen och känna på banan lite grann. Så jag ska borta tänderna nu och sen så är det dags att åka till stallet. Då drar vi. Hej hästarna! Hej! Hej hjärtat! Hej! Du kommer inte hälsa! Hej! Hej gubben! Hej! Hallå! Ska vi tävla idag? Oj, tävla! Okej, så då tänkte jag att jag skulle gå ut och gå med dem lite grann. Så att de får röra på sig. Jag brukar faktiskt göra det. Antingen så går jag lite med dem eller så longerar jag. Beroende på, är det jättekallt ute så brukar jag longera dem så att de är liksom varma. Och så har jag fått röra på musklerna i och med att de ska stå på lastbilen ett bra tag. Och det är typ hela dagen. Men nu ska jag inte gå med dem i alla fall. Och sen tänkte jag packa lastbilen. Innan jag gör i ordning dem. Så börjar vi där. Okej Astrid, vad händer idag? Astrid går alltså fortare än Safira. Det händer aldrig. Vad Astrid, är du taggad? Alltså ibland känner man sig verkligen som en levande skrittmaskin alltså. Det hade varit så sjukt skönt att ha en skritt. Jag hade det förut på förra stället. Men Safira. Vi hade en skritt på förra stället faktiskt. Men inte ni. Och jag hade tyckt det var så skönt för då kunde man ha dem i skritten på morgonen innan de går ut i hagen. Så att de har fått röra på sig lite grann. Och sen att de är ute och sen tar man in dem och rider. Och sen skulle de också kunna gå de dagarna de vilar. Men ja, det är drömtänkande. Safira, känner du dig taggad idag? Känns det bra? Astrid, kom så går vi. Okej. Läntäcke, schabrak till båda hästarna, padd. Benskydd, livar, allt annat man kan behöva. Förbygel, Astrids tävlingsträns, Safiras tävlingsträns. Hö, vatten, sadel. Magplatta, ledartrens, groombag. Ja,
Det är väl allt. Okej. Stövlar, hjälm, kavalj och mat. Kvarg. Fira precis på samma sätt, så jag tänkte ni behöver inte se det, för det är precis på samma sätt. Och sen är det dags att lasta. Så, då är Safira också klar. Hej gumman, fin. Så ska hon också få gå in och kissa lite grann. Och sen, jag ska gå och hämta hennes kylbandage också, som hon brukar ha på tävling. Och sen lastar vi. Så där. De bor här. De ligger faktiskt öppet så här. Förr hade jag dem i en sån här kylbox eller kylväska, men den är så stor och klumpig. Och sen håller de här faktiskt hur länge som helst. Så att om jag tar ut dem från frysen nu och typ ska använda dem om 5 timmar, så är de fortfarande kalla. Det är helt sjukt. Och nu är de så här sjukt, alltså askalla, jättefrostiga. Och det vill jag heller inte sätta på benen, för att det har man för kallt på benen så kan det ju liksom bli motsatt effekt och bränna. Och det vill jag inte, så att det är ofta perfekt att använda dem när de har legat i typ 4-5 timmar. Skitbra! Titta nu, för jag har tänt denna ju. Kommer ni ihåg i förra vloggen hur mycket jag längtat till tävling och jag fick ha den här tänd? Så mysigt. Nej, men titta här. Klockan är 12.01 och vi skulle vara framme 12. Vilken bra planering. Klassen innan här nu ska vara klar 12.10. Så att jag antar att det är barngång om typ 25 minuter. Så jag tänkte att jag ska kolla till hästarna. Sen ska jag gå och ta en kaffe. Vänta på barngången. Gå banan. Och sen är det väl nästan läge att se några ryttare. Och sen gå och börja göra vid. Hej! Hej! Hallå! Hejsan på dig, Dan! Shit, vad fint de har gjort här! Helt nytt! Ja, det är. Ja. Kolla, de har gjort, ni som inte varit i Åstorp. Det är fönster ut på framhoppningen. Så har de gjort en liten lunch där borta. Och så har de liksom byggt om. Jättefint!
Okej, då har jag gått banan. Vi har 1. 2. Rida på ögat. Ner till 3. Vänster. Komma på boxen 4. 7 galoppsprång. 5. Lång väg. Kombinationen 6A. 2 galoppsprång. Vänster. Hela vägen ner på vattenmattan. 7. Höger sväng tillbaka. 8. 7 galoppsprång på sista linjen. Ner till 9. Är duktig. Var han fin? Tack för att du filmade. Duktig. Åh, duktig Astrid. Så fin. Men titta som vi ser ut. Åh, alltså all utrustning. Jag använder ju lite av samma utrustning på båda hästarna. Men alltså det är kaos. Nu är det mörkt här inne. Men alltså... Och bakbenen ska vi bara prata om. Så jag får ställa mig och putsa lite nu innan nästa klass. Så det här var ju en och tio. Jag tyckte att han kändes jättefin. Jag ska ta av honom nu så får han stå ut en grejer. Men FG var ju på banan samtidigt så han såg det och allt. Det var ju lite undertempo till en början. Men däremot så har vi sagt också så att en och tiorna kan jag rida lite undertempo. Det är okej. Bara för att han ska komma in och få en bra runda och sådär. Så att till sista linjen där fick jag liksom hanta verkligen och rida på. Det var 7 galoppsprång. Och då märkte jag liksom shit, jag ligger nog rätt mycket under tempo. Men han var superfin i alla fall. Ni har ju sett rundan precis. Så att nu laddar vi om till 1,20.
Och sen är det ju Safira som går 1:30. Alltså, ni vet hur jag är med att det ser för jävligt ut. Oh, jag får bita mig i läppen när jag ser mina skitiga ridstövlar. Samtidigt så är det så här det är. Och jag kommer ändå bli skitig direkt när jag hoppar upp igen. Så att det är lika bra att vänja sig. Sådär. Okej. Då har jag putsat av grejerna lite grann. Och hästarna står och käkar lite grann. Är det gott hästarna? Alltså det är 1 timme och 10 minuter till nästa klass börjar. Och jag startar typ efter en paus som är typ i mitten. Så det är rätt så lång tid. Så de får lite hö nu. Smaska på. Jag tror jag antingen går upp i kafeterian och tar en kaffe till. Eller sätta mig i bilen och käka kvar. Vi får se. The first part was a little bit on the slow side, a little bit too tight to turn into number two, but beautiful, good distance, smooth, very, very nice. Mm. Ja men alltså, är kvarg livet? Alltså, det är mycket delade meningar om kvarg. Kan ni kommentera här nere vad ni tycker om? Om ni tycker att det är gott, eller att ni tycker att det är fruktansvärt. Ni som säger att det är fruktansvärt, vi kan tyvärr inte vara vänner, men jag skulle uppskatta er ärlighet. Det var en tjej som ramlade av här inne precis och ambulansen fick komma och usch, det såg jätteilla ut. Jag hoppas verkligen det går bra för henne. Usch, nej, så nu är tävlingen ytterligare en halvtimme sen för att det blir jäkligt sent idag. Men som ni hörde precis så snackade jag lite med FG. Vad han tyckte om rundan och så. Det som han sa var att bland annat att över vissa hopp, speciellt när Astrid hoppar lite extra, det är liksom att min nacke flyger ner. Så jag måste fokusera på att verkligen hålla liksom en liten tension här i nacken och kolla uppåt så att jag liksom inte flyger fram. Och det har han sjukt rätt i. Så jag måste tänka på det. Och de sitter uppe i kafeterian nu. Chillar. Och ja, jag sitter här. Äter kvarg. Alltså, vad är det för hund? Fryser hon? What? Fryser hon? Ser ledsen ut. Jag tog med min kvarg hit. Jag kände att det var mer socialt. Jaha. Alltså shit vad fin mat. De här ser ju helt fantastiska ut. De har legat i smör också. Mm, vad gott. Då tar jag min kvarg och mitt ägg här och... kul. Alltså jag råkar se salladen där borta. Ja. Men kan man få den utan kyckling? Absolut. Kör jag på det. Tack. Tack. Alltså när jag såg kunde som sallad så kunde jag inte motstå. Alltså det är helt sjukt. Nu kommer jag inte vara hungrig i alla fall. Dags att gå banan till energiken med Astrid. It's really nice. Not one square dog, sir. Huh? From 2 to 3 would be a very good thing if you try to get it a little bit aggressive, a little bit on the straight line inside and do 6. Because measured is actually 25. So it's very, very easy 6 okay. In the inside line. Okay. The 7 is on the outside line because that would give you a little bit the pace. That would give you a little bit the tempo. So then you land from the vertical and then you just roll. So then when you if you get the 6 a little bit, you don't even have to brake. You can just use the turn to come here with a nice balance and you will have more or less the perfect canter to do the combination nice and quiet, like forward without having to come too slow and pulling. Mm-hmm.
Hej hästarna. Ja, men banan känns väl bra. Den är lite klurigare än förra klassen. Och där är lite svårigheter för mig och Astrid. Så jag känner så här spontant att jag kommer nog ha något nedslag. Men det gör ingenting, för jag behöver bara få lite bra runder med bra rytm. Så att huvudsaken är att jag håller en bra rytm från ettan till och med 10. Eller hur, Astrid? Så nu ska jag gå och besiktiga. Och nu har jag fått mens mitt ut alltihopa. Så jag bara tittar ner och bara nej. Alltså det har inte gått igenom, det var inte så jag menade. Men jag menar att det var ju tur att det inte hade gjort det. Lite för mycket information för er, men anyway, vi är väl alla människor. Men jag ska gå och besiktiga nu och sen så, ja, är det dags. Hallå Freden. Vem pratar du med? Är det mig du pratar med? Jag vloggar. Detta är den bästa veterinären man kan ha på plats. Men det vet vi alla redan. Är det så? Ja visst. Vi har Astrid här, 44. Oj, ljus! Kolla! Ja! Hej! Du ser, kommunen ljuder på. Så Astrid, ska du komma? Kom. Kom. Det är inte så bråttom du. Ja, nu är det lite mörkt här. Ja, just det. Astrid, två ner och ett hjärnsläpp. Jag är faktiskt rätt nöjd med rundan ändå. Jag uppnådde, som jag sa, vi hade lite svårigheter. Jag uppnådde det jag faktiskt hade tänkt. Jag hade bra rytm från ett till och med slutet. Mitt första nedslag, alltså jag twistar mig alldeles för mycket. Istället för bara räta upp mig och liksom ta en förhållning, så bara twistar jag mig och han twistar också sig, så att han river, det är ju inte jättekonstigt. Samma kombination händer lite grann samma där, syns kanske inte lika mycket på film som det känns. Och sen till sista linjerna så får jag någon form av hjärnsläpp. Jag bara tänker att jag ska rida 7 lite framåt, och när jag rider är på typ 5,5, jag bara, vad håller jag på med? Och det är absolut big no, så får jag absolut inte göra. Man ska aldrig vända ifrån ett hinder. Men skitsamma, jag är ändå nöjd liksom. Det är bara fullt. Hela rundan är fylld av lärdomar, så det är inget att haka upp sig på. Nu är det att gå med Safira, jag ska snart försiktiga henne. Hon har inte rört sig nu på några timmar, så jag går lite med henne. Och sen är det dags för 1:30. Nu är det typ 10 minuter att jag ska gå och göra vid Safira. Och det är faktiskt samma bana som Astrid, så att jag behöver inte gå banan. Och jag startar redan nummer 6. Och jag är faktiskt själv nu, för Issa och FG åkte precis hem.
Och jag ska få hjälp av en annan tjej, det är jättesnällt. Men det är liksom skönt, då kan jag rida fram i lugn och ro när de bygger upp banan. Och jag kan alla distanser och sådär. Så att det blir jättebra. Och ja, jag har precis besiktat henne och nu sitter jag här och chillar med julgranen lite grann. Men ja, när med Safira, planen med henne är ju, hon ska ju gå 1:30 idag. Och det är ju bara en avdelning A. Eller avdelning B, bedömning A, förlåt. Sen går hon 1:30 på fredag och sen 1:35 på söndag. Så tanken är att hon bara nu ska liksom komma in och göra, ja, men som jag sa i morse, bara göra en bra runda och förtjäna på banan, få många bra språng och sådär. Mm. Så att är det så att jag känner att, för att hon kan vara så här första klassen, att hon är lite hot, att hon är liksom springer och lyssnar inte riktigt och sådär. Så då kanske jag får göra ett extra galoppsprång någonstans och ja, det kanske blir så eller kanske inte. Men ja, tanken är att hon bara ska få. På några bra spår med kroppen. Så att ja, vi får hålla tummarna. Hej lilla gumman. Hej mamma lusgrunnsgumma. Hej. Åh, vad gör vi dig? Vad gör vi dig lilla gumman? Nu ska jag fylla på mina fickor. För att detta brukar jag alltid göra. Och det kanske ni också redan gör. Men ett tips annars. Jag har lite hästgodis. Där. Och jag tycker alltid att det är nice att ge hästen någonting när den kommer ut från banan. Så att den vet liksom att det alltid väntar något gott, att den får belöning. Så att jag har alltid, om inte det är så att jag har en hästskötare, då ser jag till att min hästskötare alltid har det. Men oftast är jag själv, då har jag en godisbit, stoppar den i fickan och så ger den direkt till hästen när den kommer ut från banan. Tips! Men nu ska vi göra vid dig. Va? Ja? Nej, du får inte godis. Så gumman, redo? Inte du, Astrid. Alltså en sak som jag tycker är så bra med denna lastbilen, det är detta. Ser ni så ljust det här utanför? Alltså, det är fantastiskt! Nej, men du, nu är det dags att höra. Anna Belander och Ticket Line går i från Helsingborg, lärare på 10 år. Snittet felfritt för Johanna, 79.04. Nej men alltså, vilken häst jag har. Va? Lilla gumman. Alltså, vad så fin! Åh, lilla jordart. Alltså, jag är så nöjd med henne. Alltså, wow, hon är fantastisk. Alltså, du gumman. Jag tyckte jag hade ett sånt jäkla flow. Hon var med. Jag hade liksom, även om det var en bedömning av, så hade jag liksom ändå korta vägar. Inte sett i omhoppningsvägar, men att man inte tar världens längsta vägar. Och hon var med mig. Svängarna var bra. Det känns som att hon hoppade fantastiskt. Hon använde sin kropp. Nu har hon ändå stått på bilen liksom ett par timmar. Hon är lite äldre. Alltså, hon är bra. Och det var in i kombinationen där jag hade
första kombinationen 4AB. Jag skulle supportat henne lite, för det blir lite så här hoppa A, ett galoppsprång och sen bara att jag liksom skulle vatta och suttat henne lite grann med sporren. Men hon gör det så fint. Djupa strid. Släck. Det är Astrix. Varsågod. Alltså, vilken dag. Vilken lång dag. Vad är klockan? Jag har ingen aning. Hon är typ 7:19 ungefär. Jag tänkte avsluta den här vloggen här. Jag vill säga stort tack för att ni tittade hela vägen hit. Ja, jag är jättenöjd med dagen och nu ser jag fram emot och rida resterande klasser här. Men återigen, tusen tack för att ni tittade. Vi ses nästa vecka. Då har jag en svinrolig video jag ska lägga upp. Missa inte det. Håll utkik. Tusen tack. Puss och kram. Mwah!